Times. Metro. Metro. Den där var gratis. Gratis? I tunnelbanan. Tunnelbanan? Metro. Närmare verkligheten. Knesset presenteras av Cheese Doodles från OLV. Och Postnet. Eller ej, men Knesset är tillbaka här i ZTV och jag heter Christian Lok och jag sitter med vår panel som idag tänkte jag skulle illustreras på det här sättet. Vi har fått in från Christer Andersson i Söderhamn en liten teckning, ser ni här på oss allihopa. Där är jag. Jag är ingen besserwisser. Där är Karin Magnusson. Jaså, brukar du åka till Grekland? Här är Alice. Är det säkert att, ni inte är mullvanor? Och så party party på Ville. Så här ser de ut på riktigt. Jag säger hej till Ville Crafoord som finns här bredvid. Vi är rätt stiliga. Jag tycker att man undrar den läggningen hos den här killen, för att det känns som att pojkarna är vackra och kvinnorna är lite bleka och tjocka där i bakgrunden. Okay. Det kanske stämmer. Men du ser vacker ut idag. Tack så hemskt mycket. Från det var meningen. Just det, rapgruppen som kommer med skiva sen. Ja. Vi är lite spända på den skivan. Jag vill att du tar med den redan kanske veckan innan den släpps. Jag börjar allt mer bli tilltalad som han från Knesset. Det är ett bra tecken. Det är ett gott tecken. Karin Magnusson, Sveriges Radio, P3, Flipper. Vad har du gjort idag? Jag har jobbat. Mm-hmm. Haft lite möten, varit på bio. Mm-hmm. Vilket skönt lyxliv. Mm. Och du har lite ny sidbena. Jag är glad att du upptäcker. Jag har kammat lite annorlunda. Ja. Fönat blåst. Ja, det har fönat. Putsat. Och någon som har kammat sig lite annorlunda idag också, Alice Ba. Ja. Söndagsöppet. Ja. I Kanal 1. Du är jättetjusig. Ja, jag har inte, tyvärr är det inte jag som har kammat mig. Jag har fått hjälp. De har lockat mig. Ja, man kan inte begära allt. Nej. Du var med där också. Jag lägger den här till handlingarna. Vi har fått en kassett till Knesset. Jag vet faktiskt inte hur den kom hit. Godbitar ur en ond saga, någon slags musikal. Vi ska ta och lyssna på det här. Ville Crafoord, känner du igen det här? Det här är ju en klassiker. Vi kan säga att det här är instrumentalmusik. En hel sån här timma med den här typen av musik. Det är det. Kan du berätta vad det är? Ovanpå det här sen så var det sen en oerhört avancerad dialog. Det här är en musikal från när jag gick på gymnasiet. Okej. Okay. Det lät väldigt mycket 80-tal. Jag gick faktiskt i en skola där de körde Jesus Christ Superstar år efter år som någon slags tradition. Jag föreslog lite försiktigt att vi skulle göra en egen musikal. Jag läser några titlar här. Vi har problem. Oj, oj, oj. Klassiker. Onda andan. Andar. Ministerns sång. Onda andan var det. Och ministerns sång. Poetens dom. Vad säger ni om den? Är du som har gjort dem? Har du gjort allt själv? Skrivit om det här? Han har skrivit ett rock-epos. Faktum är att jag hoppade av skolan bara för att göra den där. Är det sant? Men det är musikal. Alltså jag lyssnade på det här innan jag kom hit idag. I en hel timma. Det är inte roligt. Det är inte i längden blir det. Nej, men det är musikaliskt. Det är en rockopera. Det är sjungen dialog över allt det här. Mycket avancerad din tid. Jag kan berätta var nu. Var du med? Spelar du med? Vi talar inte mer om den. Jag hoppade av. Kapellmäster. Ni kommer kanske ihåg att vi pratade om att träna sist. Kommer ni ihåg det? Då har vi fått in en sån här liten bok som heter Spänsta med Birgitta. Där är prinsessan Birgitta. I fin blå dräkt. Är det prinsessan Birgitta? Ja, visst. Att de fick göra så. Med grammofon och allting. Jag tänkte visa en liten kul bild som finns här i. Här visar hon någon övning.
Vad går den ut på? Nej, men det är inte Karin. Prinsessa Birgitta. Jag visste det. Så, jo, det ser ju vem som helst. Du som alltså, den övningen som görs här är för tårna, verkligen, mot en vägg. Nej, det är ju för lågt. Jag tycker det här ser ut lite som sånt som vi inte pratar om. Jag tycker det känns som att man har blivit bättre på att träna sen dess. Ja. Men det här tackar vi så hemskt mycket för, den här boken. Det var, och det finns alltså en skiva till. Man skulle nästan kunna prova den här själv. Ja, Poetens dom. Klassiker. Vi ska fortsätta. Jag har ett litet problem som jag tänkte att ni skulle få börja ge lite synpunkter på. Jag får väldigt mycket energi på natten och sitter och jobbar väldigt mycket på natten. Alltså på något sätt är jag en nattmänniska eller vad man ska kalla det för. Låt mig visa vad jag menar. Ni ser så frågande ut. Jag har gjort en liten film på när jag är aktiv här. Du, din lilla töpp. Och så in från vänster. Betjänten. Nej, betjäntens bro. Betjänten. Hallå där! In där, genom luftfiltret, soppan går. Förgasan. Det är förgasan. Det hinner jag redan till frukost. Inga problem. Hej, hej. Du, jag håller på med den här såsen som du gör till lammet. Är det krossad rosmarin du har i då? Eller gör... Oj, jag är kvart över fyra. Jag är ledsen. Jag är ledsen. Somna om du. Somna om. Det här löser jag, så du. Det löser jag. Visst. Hej. Du, en sak till bara. Var det krossad rosmarin? Mm, förstår ni? Full med energi, mitt i natten. Lagar mat, mäcker med bilen, är på jobbet och får mycket. Alltså någon slags nattmänniska kan man säga. Så finns det morgonmänniskor. Alice, vad är du för typ av människa? När har du som mest energi? Jag har nog en sorts sund energi på morgnarna. Jag är morgonmänniska. Men sen har jag sån här hysterisk energi ibland framåt. Efter när man har varit för trött och sen har det gått över. Så där vid 3, 4, 5 om man är uppe så länge. Har du varit för trött redan? Ja, jag blir ofta jättetrött vid 9-10-tiden och somnar då. Men om jag lyckas vara kvar över det och vara kvar efter att diskoteken har stängt så är vi 4-5. Alltså på natten? Ja, på natten. Jaha, förlåt. Jag tänkte så här på eftermiddagen. Nej, på natten. Då har man ofta någon sorts onormal energi. Ja. Eller känner inte igen det? Jo, det känner jag absolut. Ja, att man blir så här hype liksom. Är det så att man vill utnyttja den här energin på bästa sätt? Hur gör du? När har du din bästa tid? På morgonen. Ja. Tidigt på morgonen, jag brukar, om jag har mycket att göra så brukar jag försöka vara på jobbet vid 6:30. Är det sant? Och jobba fram. Jag jobbar så ohyggligt effektivt. Ja. Men sen, för jag är hopplös på eftermiddagen, jag kan inte jobba. Jag vet inte vad jag gör på eftermiddagarna, men jag sitter väl och glor. men då har man ju all rätt. Ja, nej, men morgonen är väldigt, väldigt effektiv. Den utnyttjar jag och tänker bra, är rolig och glad och söt och på gott humör. Men det är ju smart att då Karin också tänker på det och kommer i tid till jobbet. Alltså, jag gör ju inte det varje morgon, men jag har mycket att göra. Så brukar jag försöka vara. Ville, som har kanske mest fritid av oss alla. Mitt problem är att, snarare det motsatta faktiskt, att jag har svårt att sova överhuvudtaget. För att jag är så sprallig och uppspel på kreativ. Så länge jag får göra saker som jag inte vill göra. Mm-hmm. För då blir så är du i form. Då blir jag trött. Jag tror inte på det där. Det tror jag inte på. Eller, inte alltid, men jag är överlag. Som nej, jag är som allra bäst. Mm. Jag skulle säga klockan 9:30 på förmiddagen. Då är jag som på allra bäst. Och vad brukar du göra då? Passa på att jobba? Spela piano. Okay. Eller någonting sånt. Men även om man inte är så pigg kanske på morgnarna så är det en väldigt skön tid då. Ni tänkt på det? Hela världen på något sätt är så tyst. Eller låter det pretentiöst? Men förstår jag menar. Ja. Jo, men allting är liksom på väg. Allting är alla... Det är nya lika möjligheter. Ja, men inte lika många bilar kör omkring, folk väster. Och i rusningstrafiken har man ju mycket. Eller jo, men jag menar så här vid 5-7 till på måndagarna. Mm. Det är oerhört romantisk känsla att få gå omkring. Jo, jag tycker själv. Att det är lite skamligt att vara igång på natten. Och jag känner mig väldigt bra om jag är igång på morgonen. Mm. Om man till exempel går för att käka frukost, köpa bröd till frukost och man ser folk på väg till att äta lunch, då skäms man. Ja. Är det så? Ja. Men om du vet att du med all rätt kan sen sitta och jobba på natten,
Då kan du, eller om du har jobbat på natten så får du väl ta ut det på dagen. Nej, jag tycker att det är, man ska vara uppe tidigt på morgonen och så ska man... Jag kan tycka att den trevligaste tidpunkten är så där vid 10-tiden på förmiddagen när alla har kommit till jobbet och det, liksom, det är ingen trafik, alla butikerna öppnar precis och man själv är ledig. Halv 10. Det är väl härligt. Jag går ute då och njuter av det. Jag håller med. Jo, det är mysigt. Fast jag måste säga, det mest romantiska är ändå natten. Det är alltid så att folk skapar så bra på natten och de kommer på de mest briljanta idéerna på natten. Och jag somnar vid 10:30 varje kväll om jag inte är ute. Så lägger jag mig i soffan så somnar jag som ett litet barn. Jag tycker nog att natten är lite otäck. Vilken är den sämsta tiden? Det är en bra. Efter lunch. Klockan 1:30. Ja, torsdagar och fredagar så är vi 4:30 tiden. Men jag kan hålla med om efter lunch just, för maten har satt sig och man börjar känna sig onormalt. Speciellt man äter. Nej, då tycker jag man får mer ny energi och orkar. Men det har inte med tid att göra, man kan ju äta lunch vid en annan tid. Det är lite tröstlöst just den tiden, för det är mitt i alltihopa. Det är mellan 12 och 2, det händer ingenting. 5:30 på morgonen. Nej, då är det mysigt. Jag skulle säga att det är... Säger du att 5:30 är den sämsta tiden? På morgonen, ja. 5:30, då ligger man ju och kanonsover. Ja, men vi kommer ju just överens att det är rätt mysigt. Ja, det är en skön tid. Ja. Sen så kan man ju skilja på, om man säger att man har mycket energi i vissa delar av dagen, så kan man ju också säga att vissa tidpunkter på dagen är kul bara för att det händer roliga saker. Till exempel kommer jag ihåg förr i tiden när kvällstidningarna kom så här vid 3-tiden. Åh, vad kul det var, så kunde man fika. Men fika kan man göra fortfarande, och jag tänkte att vi kanske skulle göra det. Jag har nämligen tagit med mig lite fika. Oh, ja, visst. Varsågod och ta för er. Här finns både kaffe. Ska jag servera kaffe? Ja, visst. Häll upp här. En tidpunkt som jag tycker är viktig, det är 3:00. Då ska man dricka te. Vadå 3:00? På eftermiddagen? Ja, då dricker man te. Det har min farmor lärt mig. För man kan alltså skapa trivselstunder på dagen. Genom att till exempel fika. Jag tar en liten... Ska vi nu försöka fika på riktigt så som det brukar se ut ute i folkhemmen? Det här har vi gjort en gång förut i knässet, men man kan aldrig fika för mycket. Nu tar vi och fikar upp och ska vi också vara så goda här. Tack. Ja, så det. Hem kommer man alltid. Mm. Gjorde. Mm. Jag tar receptet. Det där är gammalt från igår. Visst märker man att när man fikar så skulle man vilja ha någonting att bläddra i också. Kanske om det inte är en kvällstidning så skulle man kunna ta någon annan tidning. Och då har jag en liten överraskning till. Tidningen Råd och Rön. Va? Har ni sett den förut? Ja. Ges ut av Konsumentverket. De testar lite olika grejer. Man har jämförspriser på lammkött. De kollar om torktumlan håller. Hur mycket vatten finns det i schampot och så vidare. Väldigt populär tidning. Jag har funnits sedan 1958. Ni har fått mer också varsitt exemplar. Jag tänkte att vi skulle recensera den här tidningen. Om Knesset vore en tidning, då vore vi Råd och Rön. Det är helt övertygad om. Ni har fått bläddra lite grann i den där och få välja ut varsin liten grej. Jag tänkte att Ville kanske skulle kunna börja berätta. Vad gott kaffe. Den här tidningen överhuvudtaget ger mig välja barndomskänslor. För vi hade 3 tidningar som var viktiga hemma. Det var Råd och Rön och det var tidningen Vi. Ja, ska vi se. Och Folket i bild kulturfront. Mm. Som förkortades FIB, vilket alla kompisarna trodde att det hade någonting med porr att göra. Okay. Faktiskt. För att det påminner om en herrtidning. Visa upp vad du har med dig. In i den kameran. Här har jag ett uppslag som jag tänkte berätta lite grann om. Här står det då väldigt förståndigt om... Vrid in den dit. Om knepen som får en att köpa mer. Mm. Alltså fler saker, inte drycken. Nej, just det. Och då finns det olika sätt att skylta och det finns olika sätt att bygga upp affären. Det här är en butik, alltså man ser här. Massa olika varor överallt. Och det är dokumenterat att det finns olika sätt att skylta på som gör att... Ja, det är speciellt. Ge ett exempel. Här exempel så står det att avbrott och oordning bland varorna ger känslan av att varorna har en strykande åtgång. Mm. Det är schysst. Det är schysst. Och så är det en annan sak. Jag har alltid blivit beklämd över att de aldrig spelar just det musik på varuhusen. Men det här har vi svaret på den frågan, nämligen... Dämpad, intetsägande musik ska det vara i högtalarna. Men vänta, en kul grej till. Visa upp den igen i kameran. Här står det så här. Varor som köps ofta sprids på flera ställen.
Ser du? Mjölken där och brödet där. Så måste man gå mycket i butik. Ja, så måste man se att andra köper mycket mer. Mm. Jag tror det är intressant. Okay. De varnar lite grann för det här. Bra. Vi tittar på Karin. Vad har du hittat för någonting? Jo, du skruff på. Här. De testar mikrovågsugnar. Det är väldigt, jag gillar det här, såna här uppslag som man ser tydligt vad det är. Då så har de olika kategorier, det är olika tiotal olika modeller. Hanterbarhet, övrigt ljud och insyn till, så hur maten kokas då också. Så kan man med en gång titta på den man ska köpa. Så tittar man här, följer spalterna, bästa köp. Vilket är bästa köp? Whirlpool, AWM 435, 2000 kronor. Okay. Ja. Det här är ju lite häftigt för det är alltså test på riktigt. Alltså det är inte klåfinger testar simbassänger i Rocksta eller något, utan det här är på riktigt och det är saker som man verkligen köper. Alice, vad har du? Ja, jag har hittat en artikel om de testar videoband. Jag vet inte olika videoband man köper och de kommer fram till en sak som jag inte visste om, att billiga videoband är lika bra som dyra. Visste ni det? Alltså ni vet, det finns såna vastingband som Fuyer High Speed Coloring Standard Super High Grade. Mm. Sådana band finns det. De kostar alltså 149 kronor stycket. Sen finns det band man kan köpa som nästan inte har något namn. Där man kan köpa 5 stycken för 30 kronor. Och de är lika bra. Det är ingen skillnad. Men blir du egentligen så förvånad? Klart att det blir förvånad. Har inte du tänkt så någon gång när du ska köpa ett videoband? Ta inte det bandet, det är så dålig kvalitet på det. Det tycker jag man har lärt sig. Om man då läser DN Konsument eller Råd och Rön eller man har lite koll på såna här tester så fattar man. För alltid när de testar jeans så har alltid diesel absolut sämst testresultat och de kostar så här mellan 700 och 900 kronor. Medan Rocky kostar så här 200 kronor och de är alltid slitsamma. Fast det här med videoband tycker jag är lite, har inte du tänkt det? När du har sett videoband i någon snabbköp och det är 5 stycken för 19,90, tänker inte du då att det är ingen bra kvalitet på dem? Jo, så tänker man, och det är det inte. Okej, så. Okej, hur som helst. Tycker ni att det här verkar vara en bra tidning? Visst, det här var ju bara ett nummer, allt det här. Men om man läser den på det där sättet så blir man lite lurad. Därför att det är klart att det finns alltid ett billigare alternativ som är bättre, lika bra som det dyra. Men i längden så lönar det sig att det köpa inte så dyrt. Det krossar de också. De har tagit genomsnittet alltså. De tar och det beror inte på priserna, däremot kan det bero på hur många timmar Alice, banden är. Förlåt, jag måste avbryta det. Vet ni vilka som är målgruppen för den här tidningen? Vem är det som köper och prenumererar på den här? Det måste vara Sveriges alla konsumenter. Det måste vara världens bredaste målgrupp. Det borde vara det. Eller fast det är faktiskt väldigt mycket de som är så här 30 ungefär, flyttat hemifrån. Till exempel en sån här kille skulle vara ett typiskt exempel på. Jag måste bara säga, jag skulle skaffa en hemförsäkring. Då så tog jag fram en ur pressarkivet på radion, en sån här gammal test som jag visste man hade haft DN. Så kollade jag så här, så stod det så här, bästa köp. Och den ringde jag. Det är jättebra. Ni ska få ge miner nu in i era kameror där ni så att säga recenserar den här tidningen. Ville börjar in i den. Jag vill återigen göra samma min som hon gör här. Ja, särskilt med håret. Det är jättebra. Håll den lite tydligare så vi ser in där. Ja, det är jättebra. Vad säger vår vän Karin? Också glad. Nästan rörande överens. Och sen vår vän Alice. Också glad. Allihopa. Vet du vad jag tänkte? Jag har förberett ett litet vykort. Det står så här. Det är adresserat till Råd och Rön. Redaktören på Råd och Rön. Hej. Vi tycker att ni ska testa. Och så har jag lämnat tomt här. Hälsningar Knässetpanelen. Så att vi skickar in. Så ser vi om de testar det. Vad tycker vi? Man är inte dum. Ja, vad tycker ni? Vad ska man testa? Jungle-musik. Jungle-musik? Jungle-musik. Det borde vi testa. Hur stavas det? Jungle. Djungle? Ja, djungle. Djungle. Man vet vilken man ska stuffa runt till. Vilket som ger. Lägger jag på lådan sen när vi är klara. Utmärkt. Karin. Om Tom Selleck är en riktig 7-poängare med mustasch, vad är han då utan? Tom Selleck utan mustasch. Det borde väl bli en rakad Sven Wolter. Sveriges, då skulle Tom Selleck bli Sveriges sexigaste 60-åring. Är han 60 det? Nej, han är men jag vill ju ha en siffra. Ja, men han skulle nog bli en då skulle han bli en 10-poängare, en svensk 10-poängare tror jag han skulle bli. Han blir alltså snyggare.
Är det sant? Jag skulle nog vilja ha honom så här. Jag gillar honom med störst. Ja. Men vi fick inte bedöma, det var Karin. Dags för knivigt då vi tar en titt på någon situation som inte är helt ovanlig i vår omgivning. Poetens dom till exempel. Vems dom var det? Jo, poet. Ja, vilken låt. Ja, vilken låt. Från musikalen? En ond saga. En ond saga. Titta här nu, ni vet inte Klassiker. Vem av er som får den här frågan sen när den... Ursäkta. Han sitter för nära. Förstår ni? Uh-huh. Alldeles för nära. Det kan ju hända oftast på tunnelbanan så här. Här var det en centralstationshall. Mm. Vad gör du nu, Alice? Ja, eller, jag tycker det är jätteirriterande när någon läser en tidning. Jag vet inte om det beror inte på att de läser just min tidning, men att de är så nära, tror jag. Att de trycker sig på. Men sen vet jag hur lätt det är själv ibland. Om det är någonting som man verkligen har tänkt att köpa, kanske när nyaste kafé kommit ut eller någonting. Man vill verkligen läsa någon artikel eller någonting. Problemet känner vi igen allihopa. Ja. Men vad gör du? Säger du till? Eller går du därifrån? Eller bryr du dig inte om? Jag säger ju inte till. Jag är för... Ja, det gör jag inte. Jag vågar inte det. Utan jag bara... Nej, men jag försöker visa någonting, men jag tror inte jag skulle göra något sådär jättedrastiskt. Och du skulle finna det här? Ja, tyvärr. Jag önskar att jag... Jag skulle nog kunna låta en man på tunnelbanan faktiskt sitta och läsa. Kolla i andra änden. Men jag skulle, om det var frukostbordet och var min fru, då skulle jag bli otroligt irriterad. Va? Det jag vet inte. Det är känsligare vid frukosten kanske. Känsligare med frun? Ja, vem vet. Om frun på tunnelbanan? Jag tycker inte mer om mannen på tunnelbanan än min fru. Nej, men vad menar du? Du skulle alltså låta säga, ja, kom, sätt dig närmare. Nej, jag skulle faktiskt rent av kunna vika upp sidan lite grann så att... Man förstår ju ganska snart vad det är han vill se. Om det är någon fotbollsresultat. Vad snäll han är. Jo, men han skulle ta det som en pik om du gör så här, va? Vad gör Karin? Jag skulle nog lägga ner tidningen. Kanske. Så här? lägga jag tycker ner tvärtom att det är jag vet inte. Sur stil. Ja, det beror ju på vem det är. Någon som... Är den dum? Då vill man ju inte... sitta så nära kanske. Du vill inte dela med dig av den här informationen? Det handlar absolut inte om det. Det handlar om vem det är som gör anspråk. Du tycker att han minsann också ska betala? Ni vet vad det handlar om. Man har någon slags gräns. Det är faktiskt mer det jag vill åt, tror jag. Jag blir oerhört irriterad när folk kommer för nära. Så det beror på vem det är. Så om det är liksom Tom Selleck, då får han, eller vad? Vet ni att det finns studier gjorda på det här? Det finns något som heter den intima zonen som är 46 cm runt omkring. Där släpper man bara in de allra närmsta och käraste, familjen och älskaren och så vidare. Och så finns det nästa och nästa och nästa. Det blir alltså 4 små zoner. Och den sista det är när man håller tal för en stor grupp till exempel. Ni var ju jättebussiga där. Knesset kommer alldeles strax tillbaka. På Arizona Dream då? Den har jag sett. Okej. Speed? Sett. Dålig. Upp. Faderns namn? Vad otäck. En komedi då? Nej, det är tråkigt. Allvar. Ska allvar. Schindler's List? Hemsk. Hemsk. Lång. Svartvit. Den röda filmen? Vita, blå. Röda har jag sett. Sett alla. Nu vet jag. Återstoden av dagen? Nej. Time Cop? Tre saker alldeles strax. Här sticker upp 4 saker. Vi vill bara informera er om hur det går med våra kruk. Vi kom fram till idag att det här är jag, den stora. Och Alice var den här. Var det så? Den tjocka, sa du. Nej, det var du som sa att det var. Nej, det var du som var den käppraka. Ja, okej. Okay. Så växer den, så det knakar. Nu är det 3 saker. 3 saker idag som är för bra för att vara sant. Och vi börjar med Alice Ba. 3 saker. Jag har min lilla fusklapp här. Det är så mycket. Mm. Det är för bra för att vara sant när man träffat någon och man älskar varandra lika mycket. Oh. Det är för bra att vara sant när man betalt alla räkningar och märker att man har en massa pengar kvar. Och det är för bra för att vara sant när solen skiner, det är en underbar dag mitt i veckan och man är ledig.
Alice Lundelba. Det är poesi på högsta nivå. Ja. Och jag behöver inte ställa någon fullfråga. Jag tycker det var solklart allting. Vad säger Karin Magnusson? Tre saker som är för bra för att vara sant? Tre saker. En sak som är för bra för att vara sant. Att alla krig i hela världen tar slut. Att jag skulle få en lägenhet helt gratis, en tvåa vid Tegnérlunden med låg hyra. Det är för bra för att vara sant. Och att Gunnar Hellström spelar in en film som Bellman. Om Bellman? Eller som, där han är Bellman. Men jag undrar om du inte har missuppfattat det här lite grann. Mm. Alltså, det förutsätter att alla de här tre sakerna har hänt. Alltså. Du har fått den här lägenheten och krigen är slut. För att, eller så är det ett tänkbart scenario att det kommer hända. Det är för bra för att vara sant. Det är för bra för att vara sant att alla krig i hela världen tar slut. Okej, så har du vinklat det. Ja, just det. Nu har jag. Ibland går det lite långsamt. Wille Crawford, tre saker som är för bra för att vara sant. Tre saker. Ett, när det blir som man har tänkt sig. Oh. Det händer alldeles för sällan och när det händer så blir man helt salig. Mm. Två, Astrid Lindgren. Hon är lite för bra för att vara sann. Och tre, namnet på Ozzy Osbournes comeback-turné. Som är? Retirement Sucks. Okej. Okay. Det tycker jag är för bra för att vara sant, helt enkelt. Bra. Smart. Tänk om vi skulle visa att Astrid Lindgren har en spökskrivare eller något. Kommer du med såna där idéer? Ja, men jag tänkte på att gav mig en impuls. Är inte för bra för att vara sant? Tänk. Oj, det kommer krypa fram någonting saker som är för bra för att vara sant. Ville, är du inte nyfiken på vad jag tycker? Ja. Jag tycker att... Nej, jag ska visa. Inomhusfyrverkeri nämligen. Vi har fått ett tips om inomhusfyrverkeri. Man tar en tepåse så här. Och så klipper man bort här uppe så att man blir av med själva låset här uppe. Förstår ni vad jag gör? Ja. Och sen så ska man hälla ut teet, jag häller det i mitt vatten där. Så att den blir helt tom, förstår ni? Mm. Så att nu är det bara, så att säga, någon slags liten pappersrulle. Ett litet ton här, som jag lägger här. Nu får vi verkligen hoppas att kamerorna hinner med här. Jäklar, det står ju inte. Du får klippa den jämnare på vatten. Ja, jag får göra det. Lite bättre. Det gäller att vara noggrann när man gör de här sakerna. Det går med vilken tepåse som helst. Ja, det går med vilken tepåse som helst. Och det här har ingenting med. Titta nu, man tänder eld med tändaren här uppe. På det här sättet. Och kolla noga nu. Men... Fyrverkeriet kommer nu. Va? Det är så bra. Vad häftigt. Det var överraskande över hur folk kommer på det där. Att det någon är så måste kul. Och nu kommer det här gråa ner som en rymdkapsel. Vem kom på det? Det är för bra för att vara sant. Nu ska jag med en gång ge tips här. Jag har en bok hemma som heter Sibyllans hemligheter. Den är fylld med såna här saker. Det är det? Ja. Vi upplöser det. Vi ska bli snäppet allvarligare i knäset. Försöka lugna ner oss lite grann. Vi ska prata om att ta råd. Ni vet, man frågar någon, hur ska jag göra? Alice Bah, tog du råd när du blev tillfrågad om att bli programledare för Söndagsöppet? Ja, det gjorde jag. När var det? Det var något år sedan. Det var något år sedan. Vem frågade du? Jag frågade de jag jobbade med då. Jag frågade med, vilka var det? Det var Mark och några som jag jobbade med. Levengood? Ja, jag jobbade i... Ja. Och vad sa de då? Sa alla samma sak? Ja, först frågade man hur mycket betalt man fick. Och de frågade dig? Ja, och jag fick fråga också. Då. Okay. Men sen man frågade om lite allt möjligt, om vad man vill och vad man kan få ut av det. Så här, erfarenhet och sånt. Var det ett bra sätt att gå tillväga? Fråga om råd? Ja. Du är nöjd med det? Vi har varit ute på stan och frågat folk om råd så där, i största allmänhet. Ni ska se hur det gick. Det är lite blandat här. Trevliga människor. När man cyklar i stan, då gäller det att ha ett ordentligt ringtryck. Man får inte ha för högt och man får inte ha för lågt. Det ska vara lagom. Om du ska öppna krog så måste du älska människor och älska mat. Om man har en tvillingsyster så är det viktigt att man klär sig olika. Annars blandar folk ihop en. Uppskjut inte till morgondagen vad du kan göra idag. Det är ett mycket bra råd till många unga människor. Till många människor. Ska ni köpa skor så köp hellre en storlek för stor än för liten. Så håller skorna en aningens längre. Det är bra att ha två pennor med sig när man är ute hela dagen. För det kan ju börja regna eller det kan vara kallt och då kanske inte den ena fungerar. En cigarr bör helst förvaras i en humidor. Luftfuktighet 68-72 grader och temperatur 16-20.
Och nu säger jag bara så här, jag råder alla gamlingar att ta vara på livets dessert, för barnbarnen, de är faktiskt livets dessert. Det kan jag lova. Losing it. Just det, så här. Att ta råd alltså. Jag har en liten teori som jag skulle vilja lansera här. Jag tycker att det inte är helt självklart att man ska ta råd alla gånger. Man kan bli lite förvirrad. Ni hörde här hur mycket olika åsikter man kan få bara man går ut. Vad säger Wille Crafoord? När ska man inte ta råd? Jag kan ge en bra teori här som jag har. Som handlar om att... Nej, det är liknande. Om att ge råd. Jag hade varit och rest i Europa en gång och sen så gav jag en kamrat till mig råd om väldigt bra och billiga hotell, trevliga, där jag hade bott. Mm. Så åkte han med sin tjej och så kom han tillbaka och så sa han så här, det var jättebra hotell, tack för rådet. Mm. Och då kom jag underför mig att då hade han och hans tjej på deras romantiska resa gjort precis samma trip och nästan samma upplevelse som jag redan hade haft. Och det var dumt. Ja, jag tycker det var dumt. Och så därför lärde jag mig att man ska aldrig ta råd av andra vad gäller hotell och liknande i andra länder. Därför att jag tycker att man vill göra sina egna erfarenheter och upplevelser. Men jag tycker att just i ett sånt läge, då ska man ju ta råd. För han hade ju varit där. Han hade ju sett alla hotellen. Jo, men jag tycker ändå att resor ska väl vara lite oförutsägbart och spännande. Det är inte så. Okay. Annars kan man tänka sig att just råd har man... Om det är såna mjuka frågor som kärlek eller något, ska jag göra slut eller ska jag ringa igen? Vad säger Alice? När ska man inte ta råd? Ja, man ska nog... Jag skulle precis säga nu att jag tycker att man inte ska ta råd när det gäller kärlek och sånt, för då ska man gå på intuition. Mm. Men sen så ändrar jag mig precis nu, för att det är ju då kanske man ska ta råd, för att det är sånt som människor har upplevt och man kan dela med sig sina erfarenheter. Men det beror på vilken person man tar råden av. Man ska inte lita på vem som helst, men ofta äldre så... Eller, och nu. För ibland kan det väl vara så att en person som du frågar om råd på något sätt inte sätter sig in i din situation utan tänker hur han hade gjort i det läget. Fast det gör man ju. Jag tycker man lyssnar mycket när någon frågar om råd, för man känner ändå att det är ganska allvarligt. Särskilt om det gäller så här, ska jag göra slut eller ska jag ringa? Ja, fast det, där, det går ju till en viss punkt. Sen har man ju suttit där och ältat med sina stackars vänner och de har suttit och lyssnat så till slut säger de ju vad som helst som det verkar som man vill höra bara för att bli av. Ja just det, det är ju en annan grej, faktiskt... att man liksom söker bekräftelse. Ja, för att egentligen, jag tror i och för sig oftast att man har, det är som du säger, man har någon svag känsla av hur man vill att det ska vara. Och sen så söker man råd på råd tills man får det bekräftat, precis det som jag trodde. Så jag menar, om de hade sagt nej, ta för fasen inte söndagsöppet, så även om du hade velat det så hade du tänkt att om du hade micklat till lön och så den var tillräckligt hög så att du skulle men kunna... Men hur väljer man folk då som man ska fråga om råd? Hur väljer man det? Men det märker man efter ett tag, tycker jag. Sådana småråd, sen så märker man att de småråden de har gett, de stämde, då vågar man ge dem stora råd också. Nej, men man väljer väl sådana personer som har en större erfarenhet inom det område som man behöver hjälp inom. Till exempel en bilhandlare, eller inte en bilhandlare, men någon bilkunnig om man ska köpa bil. Mm. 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 Men det är ju väldigt konkreta exempel. Där är det ju nästan självklart att man ber om råd. Däremot det är mycket vanskligare det här med liksom kärlek och relationer och jobb och sånt. Jag tror man ska vara väldigt försiktig med vilka rådgivare man har omkring sig faktiskt. Jag har alldeles för lätt att lyssna på råd. Kan du ge något exempel någon där du har tagit råd från någon och det gick dåligt? Jag kommer faktiskt inte på någonting nu på rak arm. Är det någon annan av er som har? Inte sådär. Det finns ju tvärtom rådgivare också. Folk som absolut inte litar på. Så man frågar man dem så vet man vad man inte man ska göra. Vad elakt. Jag tänkte spela upp Bob Dylan för er. Han säger nämligen så här. Ni ska få lyssna noggrant här nu. The easiest way to do something is just don't ask anybody's opinion. I mean, if you really believe what you're doing... I've asked people's opinion, it's been a great mistake. In different areas, I have. I mean, in my personal life, I say, I'm thinking about doing this, what do you think? They say, oh, wow. Ja, han pratade lite sluddrigt. Men summan är ändå att man inte ska. Man ska inte fråga om råd. Och vill du liksom, om du inte har några åsikter, då kan du få det bekräftat. För går du och frågar alla så får du höra massor med. Ja, just det. Det är intressant. Ja. Jag vill hitta mer exempel på när ni har tagit råd och det har gått dåligt. För att det liksom... Nej, jag kommer inte på det. För jag kan tycka just i sån här kärlekshistorier man har någon polare som glöm henne och så här.
Och sen så har man... Veckan efter han tillsammans med henne. Ja, faktiskt har det hänt. Men hände inte det där lite små... Det händer väl lite då och då, lite hur som helst. Att ibland lyssnar man på råd och så blir det lite fel. Men jag kan inte komma på en enda gång. Det har säkert hänt tusen gånger att jag har fått fel råd. Jag tycker ofta att kompisar kan vara väldigt obehagliga rådgivarmässigt vad det gäller förhållanden. Mm. För kompisarna... På något sätt så uppmuntrar de än aldrig att hålla fast vid ett förhållande. Det är ofta att kompisar säger så här, skit i henne eller vi stöttar dig. De... För fråga om du frågade om råd när du skulle gifta dig? Nej, det behövde jag inte göra. Men du frågade ingen? Tycker du att jag skulle gifta mig? Nej, jag frågade om jag fick gifta mig med min fru förstås. Det fick jag ju. Alla mäktiga människor har ju rådgivare i sin omgivning. Alice, om du hade chans att ha någon personlig rådgivare, vem skulle det vara? Ja, då kan man ju tänka kanske att man skulle ta någon så här riktigt topp Clintons rådgivare så, men jag tror att jag skulle ta någon som känner mig väl, typ min bror eller min syster. Ja. För att om jag behöver ett råd och jag är nervös och inte är mig själv, då känner de mig så väl och då, vi är så lika, så då vet de hur jag skulle agerat, fast jag inte är kapabel till att göra det just då. Okay. Vem skulle Ville ta i sin lilla... Jag skulle ändå ta Tom Hagen i Gudfadern. Han är en bra karl. Han var den där rödhåriga, eller var han lite tunnhåriga advokaten i Gudfadern. Han hade alltid några visdomsord. Han dog. Nej, han dog inte. Tror jag. Karin, slutord. Vem skulle du ta? Jag skulle nog säga samma som Alice. Någon som är klok i min närhet, som känner mig väl. Mm. Som har bättre distans till mig än vad jag har. Mm. Då kan vi väl nästan säga att jag fick lite medhåll i min teori. Man ska inte ta alla råd som kastas över, utan välja lite. Mm. Vad skönt. Det var länge sedan jag fick med det. Det kändes bra. Nu, mina vänner, ska vi tala om barnpizzor. Ni vet, när man går till pizzerian och beställer en mindre variant. Ville, blir man mätt på en barnpizza? Ja, det kan man absolut bli. Definitivt. Jag beställer ofta barnpizzor. Gör du? Ja. Men det kan vara lite kärvt ibland, därför att jag beställer då kanske en speciell pizza som mafios och sådär med starka kryddor. De görs vanligtvis inte i barnformat. Mm. Så då säger de så här att ja, men då kostar det lika mycket som en vuxenpizza. Och det tycker jag är helt okej. Okay, för jag äter hellre en... Vad är skillnaden? Den är bara mindre. Nej, men man slipper lämna en stor äcklig pizzabit kvar på tallriken. Det var nog någon annan äta upp. Det var väldigt bra. Mm. Bra, mina vänner. Det är dags nu för det här. Ja, kommer ni ihåg vad ni fick för uppgift? Ja. De skulle gå på kurs. Vill ni berätta? Nej, vi tittar först på hur det såg ut när ni gick på kurs. Jag tycker det var väldigt roligt. Det var roligt. Det ser väldigt roligt ut. Här är lite filmupptagningar från i veckan när ni varit på kurs allihopa. Ja, hej igen då. Välkomna till dagens sammankomst till släktforskning. Jag tänkte att idag skulle vi ägna oss åt att läsa gammal tysk handstil. Ska du börja och läsa det första under A? Vad står det där? D. Nej, inte Hagn, utan... Du kan? Hage. Hage, ja. Ja, bokstaven K finns i två varianter. Ja. Om man skriver det där F-et, sätter man dit den där lilla fluppen efteråt, eller kan man skriva den i ett svep? Ja, normalt så skriver du nog till den när du formar nästa bokstav i ordet. Ja, välkomna hit till yogakursen. Och då ska ni börja med att komma ner och ligga på rygg. Och in mjuk i ställningen, var kvar några sekunder i själva ytterligare. Det skulle jag verkligen vilja göra. Och så har du armarna. Sträck dig rakt framåt, vågrätt fram. Här runt huvudet, bakåt och ner och fram igen. Och runt. Och titta upp när du svingar upp armarna också. Det myser sig. Det är så roligt. Det är fint så. Hej, nu är jag på bilkurs. Nu ska du ut till Norrland. Den måste vara för stor nu. Eller? Kan det vara så här? Den vill jag också göra. Uff. Men alltid, man blir ju liksom lättare i vattnet sen. Så.
Wow. Jag är lite avundsjuk på er där. Ni har varit på kurs. Låt oss börja. Ville var på släktforskning. Jag tyckte de andra verkade mycket roligare. Jag tyckte du verkade väldigt engagerad. Var det någonting som gav mer smak? Nej, det tycker jag inte. Jag tyckte att det var lite trist. Det var en av de där ögonblicken då jag kände att jag höll på att somna. Och du har ju ändå lite anledning att släktforska. Med rötter in i, ja det har vi ju alla, men adliga. Faktiskt egentligen inte. För när man är adlig så då vet man exakt allting tillbaka sen till 1000-talet. Det här är mer för folk som inte bönder och annat pack som inte vet så mycket om sina anfäder. Men ni gjorde något konstigt här. Ni tittade, alltså, ni studerade gammal handskrift. Gammal handskrift, ja, det stämmer. Det är väldigt svårare än vad man för tror. För att kunna tyda breven då? För att kunna tyda gamla kyrkoböcker och liknande. För att... Du var så där nöjd. Karin däremot var ju på yoga. Har du fått mer smak? Ja, verkligen. Jag skulle absolut sätta på mig ett par bekvämare byxor. Inte stretch jeans och en tunnare tröja. Det var riktigt mysigt bredvid det. Oh, men de var så mysiga. Det var så himla kul. Jag gillar verkligen det där. Så jag har faktiskt kollat. Det kändes jättebra fast man hade till och med kamerateam med sig. Jag blev lite full i skratt. Men jag har kollat efter så här nybörjarkurser. Fast de drar inte igång förrän i januari. Det är verkligen väl investerade pengar. Du kanske ska börja gå på riktigt? Absolut. Men jag gillar det verkligen. Jag ska aldrig komma till vägen annars. Och se till att folk kommer med på kursen. Vad var det exakt du tyckte var kul? Men jag känner, om man är uppe i varv alltså, så kan man ju lika gärna betala vad det nu kostar för att komma ner i varv. Lägga sig ner i 2 timmar och andas. Det behöver man ju lära sig. Det är otroligt intressant. Mm. Ja, men det kändes jättebra. Alice, du var och dök med tuber och grejer. Du såg riktigt proffsig ut. Jo, men det var kul. Vill du göra det igen? Ja, absolut. Men vad är det man tränar? Ja. Man tränar liksom hur man ska ramla bakåt och tecken så här upp, ner och så där, simma. Och nu är du anmäld de närmaste 3 veckorna? Nej, det är jag inte. Men något som jag tänker på när man går på kurser, då tänker jag så här, i alla filmer så här runt 30 something, då blir de alltid så här mysiga vänner med sina kurskamrater. Mina som mest rädda ut för mig. Eller så där. Pratade folk mycket med varandra på era kurser? Jag är lite imponerad att ni fick börja dyka så tidigt. Ja. Mm. Direkt. Jag är lite imponerad av att ni fick börja tyda handskrift så tidigt. Det är så inte man med till lektion 5. På yogan är man helt knäpptyst, det säger man inte ett ljud och det är det som är skönt. Mm. Jag tycker att ni verkar i alla fall ha haft hyfsat kul. Jag skulle gärna vilja vara med själv. Ni ska få en ny uppgift till nästa vecka. Då tänkte jag att ni skulle skriva färdigt ett vykort hemma till någon. Så tar ni med er hit, så tittar vi och läser upp det här och så postar jag det sen. Förstår ni? Ni får skicka ett vykort till vem ni vill. Mm. Idag har vi pratat om den bästa tiden på dygnet här i knässet. Jag visade, jag var väldigt aktiv på natten. Vi har recenserat Råd och Rön och skickat, eller kommer att skicka iväg det här. Vi vill veta, kan ni testa djungelmusik från knässetpanelen? Och sen har vi pratat om att ta råd. Kan du ge mig ett råd, Karin, innan vi går härifrån idag? Ett ord på vägen. Christian, lär dig livets svåra gåta. Älska, glömma och förlåt. Oj, det låter som om man skulle kunna virkat på dörren hemma. Gör det. Knässet sänds onsdagar klockan 22. Vi tackar för idag. Missa inte reprisen, dubbelt så rolig som direktsändningen. Och tänk på att du är aldrig så ensam som du tror. Månen är din syster, solen din bror. Jaha, Ville, vad står det här? Varje vardagskväll på ZTV, direkt från New York, mannen som